Igång. Yes. Igen. Precis. Jag heter Fredrik Jonsson och jag jobbar på ett företag som heter Tomologic. Där håller jag på med datorer och pillar lite grann med dem, kan man säga. Vad är Tomologic för någonting då? Jo, vi håller på och programmerar såna här lasermaskiner som skär ut ståldetaljer. Klassiskt sett så har det sett ut som det gör på den här bilden här. Man har en massa säkerhetsmarginal mellan varje bit man skär ut för att man får värme i materialet. Vi räknar på det här på ett väldigt smart sätt, hur värmen sprider sig, och kan då komma fram till att nej, man behöver inte ha de här säkerhetsmarginalerna, och på så sätt så sparar man en massa material. Och det här har vi förstås räknat på, och om alla i hela världen som skulle kunna använda vår produkt skulle använda den, skulle vi spara 1% av alla växthusgaser som vi släpper ut. Så jag tänkte, om 40 andra företag kunde göra samma sak här, då har vi löst hela FNs klimatmål och allting då, så det är vi liksom i mål. När jag började på Tomologic då var det bara en massa smarta doktorer i datavetenskap som satt där och löste det här problemet. Det gjorde de väldigt bra. Och så tyckte de att ja, så behöver vi också leverera till kunderna och lite sånt där, och det är ju ganska lätt. Så det kan ju du ta och fixa, Fredrik. Ja visst, det kan jag göra. Så, vi har då kunder som skickar in sina små bitar, inte inslagna här, utan det är instruktioner om hur bitarna ser ut. Så skriver jag en liten tjänst som tar emot dem här, och så anropar vi vår awesome algoritm här som räknar ut det rätta svaret och returnerar. Ja, det var ju ganska lätt gjort faktiskt. Så då tar vi installera det här på en dator via terminalen, alla kommandon, och föredömligt dokumenterar i Wikin hur man gör för att skapa ett sånt här system. Ja, då visar det sig att den här arbetshästen här, den tog ganska mycket prestanda, så den behövde en egen liten dator. Så då gör vi om det här igen. Installerar i terminalen en ny liten dator med bara den här mottagande applikationen, och dokumenterar Wikin igen. Och installerar en helt ny dator där vi kör vår lilla unicorn. Och dokumenterar också det i Wikin. Ja, då visar det sig att vi har fler kunder och de vill köra samtidigt. Japp, men det fixar vi. Så då installerar vi en till sån här liten häst. Och nu var vi smarta nog och bara, ja, vi gör ett skript för att underlätta installationen. Det var ju bra. Och dokumenterar i Wikin hur man gör för att installera med det här skriptet. Ja, det gick ju bra också. Då var vi där med tester. Vi behöver nog antagligen en testmiljö också. Japp. Det blir lätt. Vi gör ett litet skript som installerar den här första miljön och dokumenterar Wikin hur man gör det. Och sen hade vi det andra skriptet, och så tar vi till och så installerar vi det. Någonstans här så började det klia lite grann. Vänta lite grann, vad är det vi gör, och är det här verkligen bra? För det kommer ju antagligen bli mer än två kunder, eftersom det här är en sån himla awesome grej vi håller på att bygga. Jättemånga kunder kommer antagligen bli till slut. Hur ska vi hantera det här på ett bra sätt? Och dessutom, så fort vi skulle göra en ändring då i de här miljöerna, då kastar vi för oss fram terminalen och kontaktar alla de här systemen och gör lite olika uppgraderingar. Och vilken har vi nu uppgraderat och inte? Och vänta lite grann, de var ju installerade på lite olika sätt. Stämmer verkligen Wikin längre? Och hur ska vi få ordning på allt det här? Och ja, det rörde till sig, kan man säga. Så det blir dags att backa tillbaka till framtiden och fundera lite grann. Har vi gjort det här? Har jag gjort den här resan tidigare? Och det visar sig att jag har gjort. När jag började programmera för, jag vet inte vad, 20 år sedan kanske, då hackade jag lite POP på kameran. Och det var så himla praktiskt, för man kunde liksom koppla upp sig direkt till produktionssystemet med FTP och ändra direkt på servern. Och det, jag fick liksom tänka att ja, det är ungefär det vi håller på med här också nu. Visst, den här liksom algoritmen och alla de här sakerna, de paketerar vi över continuous delivery och allting på. Men själva infrastrukturen, vi är tillbaka liksom här igen. Så kan vi inte hålla på, och vi kan inte hålla på så med vår konfiguration heller. Alltså, då finns det ju förstås en lösning. Och det finns ju på internet där man kan hämta, jag vet inte om ni var här tidigare, där kan man då hämta färdiga saker. Där andra har tänkt åt den, och man slipper återupprepa. Och i det här fallet så har vi då valt några tekniker som till exempel versionshantering, Git. SaltStack, som är en, ja, ungefär som Puppet eller Chef, om ni känner till de ramverken. Man skapar alltså en
ett state, eller man beskriver hur man vill att en dator ska se ut när den är installerad, och så sköter systemet det åt den. Och SaltStack funkar faktiskt, till skillnad från, ja, jag ska inte säga, Puppet Chef är en gammal generations verktyg. Vagrant i alla fall är ett system för att sätta upp virtuella maskiner, det är Virtual Box till exempel, så att man lätt kan skapa sitt eget lilla virtuella datorhall och labba med. Så, vad hade vi för komponenter här då? Jag kommer liksom från en programmeringsbakgrund, så jag försöker kanske anamma lite av de liksom koncepten som man ändå lärt sig från det här POP-hackandet på FTP-servern in till, ja, som sagt, continuous delivery, om det är nu i slutet av allt man kan lära sig inom programmering. Hur som helst, vi hade två väldigt fina komponenter. De ska vi förstås försöka beskriva på det här sättet med SaltStack i det här fallet. Återanvändbara. I det här finns ju en massa delkomponenter, till exempel kanske Nginx i en som används på flera ställen. Ja, men då har vi det som en egen komponent och så kan man använda dem ihop och så. Och så Vagrant för att sätta upp det. Som jag till exempel skulle vilja sätta upp en testmiljö för mig själv på min egen burk. Då behöver jag inte ens ha Wiken längre. Jag kan bara spraymåla de här två kommandona på väggen för att komma ihåg dem. Det är helt enkelt hämta ut de här salt statesen, eller alltså hur beskrivningen av hur en miljö ska se ut, och kör Vagrant app så startar den nu. Det är helt enkelt Vagrant skapar virtuella maskiner för hur miljön ska se ut och kickar igång SaltStack som installerar de här maskinerna. Voilà. Och det här löser ju förstås också problemet med när jag väl har ändrat i någon konfiguration och vill skjuta ut det till de maskiner som redan finns. Checkar jag in det. Se till att SaltStack sprider det bland alla maskiner som finns. Och när vi ska bygga ut med ännu fler datorer så får vi samma sak här. Vi kan PXC-bota, alltså få nätverksbota igång maskinen, får in en liten enkel Linux, kastar igång SaltStack som installerar då alla delar som behövs. Någon, jag tänkte på det, den resan vi har gjort då, från det här hackandet till att nu faktiskt börja tämja konfigurationsbästen här. Att man blir inte riktigt agil om man inte kan röra sig snabbt även i med konfigurationshanteringen, med eller som hårdvarubiten så att säga. För då är man låst till kanske en installerad, ja, vi har den här testburken och den är så jobbig att installera, så det är den enda vi har, så vi kan inte göra fler tester. Eller min lokala miljö, den är väldigt annorlunda mot produktionsmiljön och såna här saker. Så att för oss har det blivit en viktig del i, som sagt, att kunna vara agila, att också se till att lösa det här problemet. Och det är möjligtvis kanske inte så sexigt som utvecklare att syssla med de här sakerna. Eller jag har fått det intrycket i alla fall. Framförallt inte om man sitter och utvecklar jättehäftiga algoritmer. Man som minst intresserad, tror jag. Men det är väldigt, väldigt viktigt, tror jag, om man ska få ihop hela produkten. Och hela utvecklingsflödet framförallt. Att man tar tag i de här sakerna. Och då behöver man nog göra jobbet ordentligt. Sätta sig och kanske lära sig ett sånt här konfigurationshanteringsramverk. Orka gå från de här bash-skripten till kontroll på riktigt, så att säga. Och då behöver man investera lite tid i det. Så det är nog de lärdomar som vi har fått med oss på den här resan. En minut för frågor. Jo. Ja, det glömde jag nämna. Vi kör Jenkins där förstås då. Så att när man checkar in någonting, det var egentligen från den här bilden. Nej, det var inte alls. Den här. Just det. Där. Den här processen, det är då en Jenkins som kan checka ut och starta en hel sån här testmiljö igen. Och köra eventuella systemtester mot det och sådär. Innan man faktiskt gör någon spridning då. Jag kan rekommendera pipeline-pluginet i Jenkins för bra överblick. Ja, 5 sekunder.
Det är det som är fördelen med operations-grejer. Det är när det